Hallo. Ja, dat zijn we. Dat was hier vroeger. Nou, wat ben je voor jong? Je wil bij me vertellen dat iemand... Ja, omdat je weer omkeur. Dat je... Ja, en maar jou aan haar. Ja, dat is vertellen dan. En hen dikt maar hen dat hij twee loontje men. Vlug stjallen jullie dat aan. Ja, zo is het. Ja, super dat dat. Zullen we nog vertellen? The king of Spain. Now I eat humble pie. Oh, my unspeakable wife, Queen Lisa. Now I eat humble pie. I'm telling you, I was the king of Spain. Now I eat humble pie. And now I work at the pizza pizza. 1, 2, 3, 4. Royalties, Lord, it looked good on me. Buried in
royal blue, or going nuclear free, or playing crokinole with the princess of Monaco. Telling my jokes to the OPEC leaders, getting it all on video. Once I was the king of Spain. Now I eat humble pie. Yeah, palatial palace, that was my home. Now I eat humble pie. I'm telling you, I was the king of Spain. Now I eat humble pie. And now I vacuum the turf at Sky Dome. Once he was the king of Spain. Ba-da, ba-ba-da, ba ba da ba. Taka vet, taka. Vi är inne i känden tunnel, inte Leona. Försökna. Vi tar vet, kom här, så taka vet. Trusta larmen. Larmen kommer in till locka rum. Så lever vi då, vi pyntar nio bär. Yes. Det är gott det då. Ja. Ja.
tunneln är... Nej, jag är riven. Jag har inte bestämt. Så står vi här. Han är här. Här är vi också. Jag känner dig. Focky fresh. Focky fresh. Det är det. 100% till. Och... Jag vet inte vad jag ska göra. Sem það ekki sko Men Flottur Svo er aftur við þér Hags Ska maður fyrir minn Sjóinir Það er svo ferðlitt Góð Vilgóð Góð Vilgóð Góð Morgon
forsøgner? Nek forsøgner. Jeg lukker mig, vi er tjumme forsøgner, så jeg tog til tøyre forsøgner. Jeg er boss. Vi ser. Skal vi ha firemynt? Firemynt? Det har han gått. Jeg er firemynt for det er nå. Nå, det er sterskt. Og Inga, jo. Nei, jo. Helt bare sterska. Helt sterska. Jeg er sterska til og Inga. Samans. Nei. Jo. Nei. Jo. Kjell med oss mer. Men folk har meldet med deg. Du har lagt meg meldet fra meg. Skal du ha dropp av meg da? Inga, får melde. Oi, ja takk. Ja. Inga, skila takk. To. Kjør for det så gikk til at du er verst. Inbrott! Dörskvallet! Dörskvallet! Jo! Jo! Nej! Jag säger det! Inbrott! Dörskvallet! Dörskvallet! Gå stäga! Nu! Jag bara skriver att jag ska röna allt innan! Men lukar mig inte gå stäga! Nu! Yeah, dude, you're
Yeah,
Kom nu allan till ett nytt gång. Ska jag så tacka dig, tacka dig. Ja, allan till. Ligge. Nej, nej, nej. Gå nu, ha en låg fyra. Kom nu, gå ut. Kom nu! Kom där. Vi är kämpa en mörk nu. Kom till bryt, vi är en mörk här. Kom nu. Kom nu.
guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain. The show must go on.